Det är svårt att säga vad det exakt det viktigaste är, därför det behövs så många ingredienser och många beslut för att driva på AI-utvecklingen i Sverige. Jag menar, ta en sån grej som utbyggnad av konnektivitet. Vi behöver koppla upp Sverige med bredband, med 5G. Vi behöver utveckla kompetensen, både den baskunskapen hos befolkningen men också spetskompetensen genom forskning och utbildning. Men sen har ju då regeringen också tillsatt den här AI-kommissionen som ska komma med svar på vad de tycker behövs för att Sverige ska vara en framstående AI-nation där både offentlig förvaltning och industri verkligen kan dra nytta av alla de möjligheter som AI ger oss. Jag tycker samtalet här på scenen idag var väldigt givande. Inte minst hur viktigt det är med samarbete mellan industri och offentlig förvaltning. Och hur vi måste jobba tillsammans för att Sverige ska fortsätta vara en digitaliseringsnation av rang. Vi har ju tappat i placeringar över tid, men Sverige är fortfarande i framkant och det ska vi fortsätta vara framöver. Men då behöver vi ett starkt samarbete och utbyte mellan offentligt och mellan näringsliv. Jag tycker också Estland betonar detta mycket, tycker jag, och Estland i sig är ju ett intressant land som verkligen satsat mycket på digital utveckling, inte minst inom offentlig förvaltning och medborgarnära digitala lösningar. Ja, Sverige har ju under flera år nu tappat i placeringar från väldigt höga toppplaceringar till fortfarande höga placeringar, men vi ser att vi blir förbisprungna, inte minst vad det gäller användningen av digitalisering inom offentlig förvaltning, och där behöver vi verkligen steppa upp. Och orsaken till det här är ju att andra länder börjar springa allt snabbare. Det är inte så att Sverige blir sämre, men andra länder blir bättre. Och därför är det så otroligt viktigt att Sverige nu har en tydlig strategi med tydliga målsättningar för hur vi ska börja klättra i placeringen igen, så att Sverige framgent också är en framstående IT-nation.